Bobben var med i en video. Ja, Bobben är trött idag. Pumsig. Lite trött bebis, eller? Ja, hej då. Hej! Då var det måndag igen. Det går snabbt. Vad händer i era liv? Jag vet inte riktigt vad jag hade tänkt mig att dagens video skulle handla om. Jag har liksom ingenting speciellt att berätta. Men däremot så har jag tänkt på lite olika saker på sistone. Det här klassiska vloggiga. Har ni tänkt på det här? En sån blir det idag. Har ni tänkt på de här sakerna? Alltså det första jag har tänkt på som jag skulle vilja prata om är hur kul jag tycker att det är med svordomar. Alltså jag svär som en sjöman. Jag önskar att jag svor. Jag önskar att jag svor lite mindre. Men jag tycker samtidigt att det är så jävla roligt med svordomar. Det finns så mycket humor i väl avvägda svordomar. Och för ett tag sedan, för ganska länge sedan, så var jag med när ett kompisgäng spelade tv-spelshockey. Och en i det här gänget blev blev väl lite sur när han släppte in ett mål. Och då, mina kära vänner, säger han följande: kukens mamma heter pappa i efternamn. Tell me more. Kukens mamma heter pappa i efternamn. Det är en väldigt rolig svordom. Men samtidigt, alltså det här väcker ju så många frågor. Kukens mamma är ju personen detta handlar om. Hon heter pappa i efternamn. Men vad heter hon i förnamn? Camilla? Eller bara kukens mamma? Heter förresten kuken i förnamn? Eller är han bara en kuk? Och har ens kuken en pappa? Eller heter bara kukens mamma pappa? Om kuken har en pappa, heter kukens pappa också pappa i efternamn? Pappa. Gift med mamma-pappa. Tillsammans har de barnet kuken-pappa. Är kukens pappa ens närvarande? Snälla bara säg att kukens pappa inte är en kukpappa. Jag har så många frågor. Men väldigt bra svordom. Har ni tänkt på det här då? Varför kallas hemlösa kvinnor ibland för bag ladies och inte för panttanter? Det är en bra fråga. Och det sista jag har tänkt på, som kanske är den längsta storyn för idag, men som jag verkligen vill prata mer om för att ni var de första jag tänkte på när jag tänkte på det här, det är mina demonsår. Och ni som inte har hängt med på den här kanalen sedan 2013 bara men därför tänkte jag ge er en liten throwback, en liten recap. Jag laddade upp en video här på YouTube för 4 år sedan ungefär, som jag nu dock precis tog ner för att jag insåg att den är hyfsat kulturellt approprierande och jag kan såklart inte stå för det idag. Men jag tänkte visa er en del av den här videon och den ser ut så här. Dessutom så vaknade jag en morgon med det här. The fuck is this? Det är som att jag har blivit driven av en balinesisk demon. Och jag har varit hos 2 stycken balinesiska doktorer och 1 stycken svensk. Och ingen vet var det kommer ifrån, ingen har sett det förut. Ingen vet vad det är förutom typ skitfult och superläskigt. När jag laddade upp den här videon på YouTube för 4 år sedan så fick jag så jäkla många av er som verkligen engagerade sig i vad det här kan ha varit. Och idag ser det ut så här. Jag har absolut ingenting kvar på mitt ben. Kolla, helt clean liksom. Jag tror att det försvann på ett år ungefär. Men ända sedan jag la upp den här videon för 4 år sedan så har jag med väldigt jämna mellanrum fått frågan från er som har hängt med sedan dess om jag någonsin fick veta vad det var. Det blev liksom jättestora vätskefyllda blåsor och jag kunde liksom inte ta på dem utan att skrika högt. För att som jag sa i det här klippet, ingen visste vad det var och det var det som var så konstigt för att jag var hos en apotekare på Bali och fick en kräm. Jag skulle smörja in dem med en kräm, men pappa fick göra det medan jag satt och grät för att jag klarade inte av att röra vid dem utan att bara skrika typ. Och den här apotekaren sa att det var brist på C-vitamin, vilket vi käkade liksom frukt till frukost varje dag. De hade liksom färsk ananas, mango, papaya, färsk frukt varje dag. Så jag tvivlar på att det var brist på C-vitamin. Sen gick vi också till hotellets husläkare och han sa att det var herpes. Och vi bara, kan man få herpes på sitt ben? I så fall, hur då? Vad har jag gjort för att få herpes på mitt lår? Och tyvärr var ingen av dem speciellt bra på engelska så att vi förstod liksom inte. Det var jättesvårt att kommunicera och det enda vi fick fram var att det var herpes och att det skulle läka av sig själv typ. Och ni såg ju, det täckte liksom halva låret. Det var inga små grejer. Det ser ju ut som att jag har blivit driven av en jäkla demon. Därav namnet mina demonsår. Vi hoppar fram i tiden till nutid. För ungefär en månad sedan så var jag hemma hos mina morföräldrar. Och min mormor frågar, Klara,
har du läst om hon i Aftonbladet som fick sår av en palsternacka? Och jag som inte läser Aftonbladet överhuvudtaget bara, nej vad är det här? Och mormor är så tvärsäker på att det var exakt det här som jag hade. Så att hon visar mig det här klippet där en kvinna har skalat en palsternacka och fått liksom palsternackvätska på sina händer. Sen har hon gått och solat solarium och så har hon fått värsta blåsorna i hela händerna. Det som är sjukt är att det ser verkligen ut som det jag hade. Och mormor är helt så här: ja men då måste du ju ha ätit palsternacka på Bali. Och jag var nej, jag vet inte hur vanligt det är med palsternacka på Bali, men jag har garanterat inte skalat en palsternacka för hand och sen torkat av mig på mitt ben och sen legat i solen. Det är så här, jag har inte rört en palsternacka. Men sen så kommer min pappa, mästerdetektiven Henry, in i bilden. Han sätter sig ner och börjar liksom googla. Vad finns det för ämnen i palsternacka som kan vara giftiga på kroppen? Det är fan ambitiöst måste jag säga. Och efter 2 minuter hittar han att det finns ett ämne i palsternacka som i kontakt med UV-ljus fräter på huden. Och det här ämnet finns även i bland annat citrusfrukt. Och till slut hittar han att det finns ett namn på en sjukdom, eller typ åkomma, som heter så mycket som vad fan heter det nu igen? Phytophotodermatitis! Phytophotodermatitis. Och efter en bildgoogling så är jag helt säker på att det är det jag har haft. Bildgoogla carefully för att det ser ganska äckligt ut. Blåsorna som är på de här bilderna, exakt sådana blåsor hade jag över halva mitt lår. Det var plågsamt. Och det finns även en Wikipedia-sida om phytophotodermatitis och där står det så här: Phytophotodermatitis is a chemical reaction which makes skin hypersensitive to ultraviolet light, also known as Lyme disease. Och när vi läser det här så faller alla jävla bitar på plats. För att som jag sa, varje morgon på frukostbuffén så käkade vi frukt. De hade så mycket färsk frukt, däribland papaya. Och vad brukar man klämma över papaya för att det ska smaka lite godare? Jo, lime. Skulle jag klämma en lime över en bit papaya, lägga ifrån mig limen och vara lite saftig på fingrarna, då kan jag ju lätt bara torka av det lite snabbt på mitt ben. Och hur såg nu mina brännskador ut nu igen? Jag har ju gjort så här. Jag har torkat av en hand på mitt lår. Det här är lösningen på mysteriet med mina jävla demonsår. Jag är så jävla glad att vi har hittat det. Jag har undrat i 4 år vad det här var för någonting. Det är sjukt på att inte de här läkarna själva kunde se att det var det. För att det måste ju vara jättevanligt. Jag menar, hur många vet om att limesaft fräter på huden om man får det på huden och sen ute i solen? It was lime all along. Här är lösningen. Jag vet äntligen vad det var för någonting och mitt lår mår bra, tack som frågar. Så det har jag tänkt på. Det var ingen demon. Det var bara lite jävla lime. Nej kompisar, det här var allting jag hade för den här veckan. Är det sommarlov nu eller? Hoppas att ni får ett fantastiskt sommarlov. Era lyllosar, jag vill också ha sommarlov. Men det var allting jag hade för denna veckan. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!